idag. Det är egentligen fortsättningen på förra videon som jag sa. Fortfarande kvar i Malmö. Och i denna videon ska jag faktiskt ta mig till Sri Lanka. Från Malmö till Sri Lanka. Så häng med på en liten video. Men först ska jag visa vad jag har i min väska. Så ska vi se här. Det här är väskan. Och allt som, ja, du ser, plastpåsar, en guidebok, t-shirt, vattentät, extra skor, shorts, sprit, visum, pass, långbyxor, t-shirt och en, ja, två shorts, en caps. Och sen så en extra väska, strumpor, underkläder, långsliv, träningskläder, dator, anteckningsblock och en handduk. Ja, så allt det här ska fyllas i denna väskan. Ja, den väskan jag visar. Så ja. Häng med till Sri Lanka helt enkelt. Se hur resan dit går. Det kommer nog vara lite snabbspolningar här och där. Men det blir intressant. Se om man kommer in i landet. Det är alltid intressant. Så följ med på en spännande resa genom. Vi ska till Köpenhamn, Frankfurt, Bombay. Och sen avslutningsvis ikväll. Ska vara, eller imorgon kväll. Det är ju övernattning på flyget, så nattflyg. Så häng med till Colombo i Sri Lanka. Missa inte denna video. Stäng inte av nu, för nu blir händer grejer. På Malmös, inte Malmö, Köpenhamns flygplats härnäst. Så häng med nu, så ska det bli en trevlig resa. Så här, ja. Inte så stark jag med ändå, va? Nej. Men tummen upp, följ med på en äventyrlig resa till andra sidan jorden, kan man säga. Asien. Central, och nu är första fordonet en Öresundståget till Köpenhamns flygplats. Så häng med till Köpenhamns flygplats. Yes! Jag är på flyget mellan Köpenhamn.
Jag är i Frankfurt. Jag har varit här typ i 3 timmar eller något. Och ja, vad har jag gjort? Inte mycket. Checkat på Burger King. Och lite tåg. Och nu ska jag försöka ta igenom mig till den här. Till gaten jag ska till. Men jag flyger om 2 timmar till Mumbai. Och sen från Mumbai till Colombo. Så ja, det är väl typ det som jag har gjort. Alltså mycket lite. Så ja. Vi försöker väl ta oss in till den här gaten. Så ses vi på planet kanske. Det tycker jag vi gör. Vi ses på planet till Mumbai. Indien. Vi ska till Indien först. Så ja. Så, men då har jag faktiskt boardat planet och köpt vatten för 70 kronor. Det kostar mer än det hotellet jag bokat i Colombo. Det är lite kul. Ja, men ja, vi fortsätter vår resa till Sri Lanka. Så, då är vi på flyget. Det blir en hel del Bollywood-filmer jag har kanske. Ja, vi ses till Bombay. Eller på toa kanske. उपकरण जैसे मोबाइल फोन्स और टैबलेट्स इत्यादि को स्विच ऑफ करें या एयरप्लेन मोड पर रखें टैक्सी उड़ान भरने और उतरते समय